kör bort. Då kör vi om kom igen nu. Ja, jävlar. Aggressiv kniv eller? Det är team damage på FN så du vet. Jaha, shit. Det är inte på knivrundan, det är inte det dock. Är de nördar på riktigt? En stabbad, bra. En till stabbad. Stabbad, en stabbad. Båda är stabbade där. Ja. Där har de kör fort, de håller på att kolla ifall du är stabbad. Eller vad, räddar de mig alltså. Nej, synd. Åh, vad så kul. Du är den. Man börjar se att det alltså. Hallå. Jag tror att de kommer köra bara en A. Ja, en A. Kan vi inte köra en A main och fyra dörr? Och lägga smoke och flash. Ja, jag har ingenting. Jag har det. Resten, okej. Okay. Jag tror ju annars på en cross smoke och bara kör ut. Det är med, spelar ingen roll för mig. Ja, vi kan göra det. På en site. Vi har en smoke. Ja, precis. Vi kör slow main då så Bojan får smoka från... Chillar. Vi inte dör. Vi kör två dör då, eller? Ja, jag tar av min push done. Får du smoke på? Ja. Vänta. Flash of fork. 1, 2, 3. Kör vi, boys! En MBK. Död. En sight. Död sight. Valle dinkad TT. En bil. Hunter för main. Ja, in main någon. En var bil. En bil minus. En highway. Highway och bil. Jag kom bakom. Början är bakom. Jag får en källa bara. Nej, fortfarande en elskåp. Elskåp. Han har gått sight nu tror jag. Nej, han är billåda. Bra! Bra boy! Woo! Team Ace. Fint jobbar. Fan vad lätt. Kör vi en hållrunda där? Ja. Boosta på redline eller starline. Jag tänkte annars drive through crywood. Ska jag det? Ja, om du känner för det. Det är bra spawn. Vill ha flash och boosta. Ja, jag droppar bomben till ett spawn. Jag tar bomben. Lägg nu. En zeta. Du håller B, eller? Ja, jag håller B. Såg ingen mid. Var målar du? MBK. Ser ingen truck, ser ingen höga. Sex stack B. Ser ingen bil. Kan vara. Ser ingen på sajten typ? Ser ingen MBK. Ser ingen sajt. Ser ingen quad. Ja, det är B-stack. Kan vara i smoken. Det är ändå Emil vi möter. Nej, ingen smoken. Ja. Rätt. En är B-låga. Få B. Alltså vad menar du? De kommer springa över oss. Ja. En av Mac-10. Ingen bakom, eller blä? Nej. Eller kan gå... Kan ha kommit mid då? Vi borde nästan skynda hit. Säger vad de? Nära, nej men close. Nej men close. De står på B allihopa. Ja, ingen har gått från bil eller mot bil i alla fall. De kommer vilja savea Kev och allting. Om de har det. Ja, de kör tog sig. De har en max 10, det spelar ingen roll. Låt dem ha den. Frågan om vi ska köra B-rush nästa. Ja, kan vi göra. Får jag ta en Mac 10 av någon? Som har lite cash. Ja, jag kan dra upp en Mac 10. Jag kan lägga upp. Eller de... EFN har ju. Kör vi. Grejerna. Spar de Kev så kommer de ha bra vapen nu. Ja, de kommer ju ha full buy nu liksom. Fast jag tror inte de hade... Alltså, jag tror de hade full ek. Ja, men han... Ali hade bara... De har ju köpt nu då. Dålig flash. Jag vet. Smoke höga. Den här höga. En HS, en HS. Båda HS, två HS! Till HS, låg! Bra. Ja. Nej, en låg. Nej, låga. Lägg AK-sight. Hållar höga. Glipa vänster smoke, Arvid. Ja.
Planta safe eller? En vents. Vänt nere. Ligg AKV där bara. Vänt död. Snyggt. Bra. Ser ingen bakom. Skämtar han med mig? Akta HS. En är lite HS. HS inne. Vänta för dig. Ja. Nice. Bra, de har inget kit. Bra. Jo, han hade kit. Han är inte. Nej, nej. Riktigt. Dålig. Ja, iskallt. Dålig communication. De hade inget. Han hade kit och han hade inte kit. Ja. Han kanske plockade upp någon från... lågen. Så han sista, han haxade mig till 4 HP för genom vänt... eller genom väntrum. Ja, vi kör en hållrunda igen då. Ja. Jag håller B först. Jag kan boosta Starline. Kan någon boosta upp med Starline? Yes. Bra. En pushar Damien. Ja, jag kommer att hjälpa dig. Vem med dörr push nu bara. Akta country boost. Country boost. Bra. Nice. Jag målar kod. Bra, gör det. Bakom, boosta det. En dröd, en dörr. Nej, det var du. Bra. Kör mot Arl. Smoke across. Ser ingen sight. Sista sete. Planta mot main. Tack, ja, bra. Sätta var. Bra. Bra. Bra boys. Bygger upp pengar. Heve. Jag drar peak highway. Yes. Vill du ha flash? Jag lägger flash. Ja, flash och boost. Mm. Ska vi boosta också eller ta med på samma gång? Ja. Bojan boosta upp. Frågan, jag vill gärna ta av mig alltså, så att de inte pushar. Jag kan boosta. Yes, jag flashar också. Danny är en sån där jävel som vill pusha. Vi har den uppe boost nu alltså. Akta att hämta dig. Gå igenom smokes eller någonting. Ja, VZ eller highway. En väntrum. En MBK eller quad. De smokade mitt igen. Är vi uppe på boost? Ja. Ja. Vill jag popflasha ut om du vill picka typ Z eller någonting? Ja, kör. Okay. Lägger pop nu. Z där. Highway. Ja, vi highway. Whitebox van. Nej. Han gick highway mot han. Toppa. Toppa. Kan han någon flash? Nej, jag smakar Z. Rör emot B nu då. AVN är på. Låt honom retake med AVN. Ska det gå vänt? Ja. Han är förmodligen mot highway eller bil. Robin spelar B. Nej, det ska ju fan ha. Målös. Nej, smoka låga. Vi är för någon smoke. Eller höga. Bra. Ingen snacks. De är ju någon smoke. De är rotade. De är säkert rotat alltså. Vänta. Håll OS, håll OS. En låga. Bra, han såg båda där. Bra grabbar. Öppen sight. En sight, sight. Nej. Nej, det är en bra runda. Bra försök. Det är när vi spelar fork. Att han gör sig i väntrumlådan. Nej, man spelar upp highway till fork. Okej, okay, okej. Okay. Ja, jag tror vi kör alltså. Från början tror jag vi kör 2B, 2 mid, 1A. Mm. Sen är Emil snabb highway liksom. Vi köper den här väl. Hör att vi droppar ja. TF. Mm. Jag peakar highway boys. Ja, vill ha flash. Nej. Mm. Jag smokar Z åt dig. Jag håller dörr push.
och smockar av min. En mot highway. Åh jävlar, han dinkar mig direkt när jag öppnade den där. Det är en MK också och en mot highway. Han stängde den nu. Halle, flasha in det väntrum. Vänta så ofta. Är du med? Ja. Han är på höger. Höger sida om han. Han är, jag vet inte vad det heter. Toppa. Nej, jag felade. 88 på Dan. Den är inne i väntrum fortfarande. Någon av dem. Känner jag Rob mig rätt så har han inget tålamod för han kom pika. Han var close höger i väntrum. Där alltså. Tidigare. En sight. Close vänster. Han kommer ta av henne tror jag. Ja, jo, han tog det. De har en av till. De har två av oss nu. Ja. Då borde vi löpa. Ja. Vi kommer vara en av B, en av B. Robin kommer löpa B. Ja. Ja, okej. Okay. Robin kommer missa ett skott och så kommer vi få han och sen så är det bara döda HG. Mm. Jag lovar att Robin kommer missa skottet. Nej, han träffar. HS. Bra, en höga. Där höga. Bakom. Dröm tror jag. Nej, aldrig. Köpa eller? Ja, jag tycker det. Eller? Ja, ska vi ta över mitt eller? Ja. Det är Vald och Emil mitt, tar vi över mitt så är det lätt sen. Kan man sätta sig här? Sätt dig i högsefen. Jag smakar vänster sida. Jag smakar inte höger. Jag kan boosta. De hållade boosta. Jag kan boosta efter. Jävla tur han har genom smoken mid. Tråkigt. En hål. Var står han? Men alltså jag fan... Alltså jag orkar. Hål. Han kommer wide eye, obviously. Kommer komma bakom dags. Minus 95 hål. Ja, nej där. Bra. Jag har sett bomben efter. Wow. Jag tror på en B-rush igen. Alltså jag tror det är bättre att vi bara löper ut med direkt flashar ut istället för att... Men alltså inte den här, men när vi har vapen. Nej, men jag gjorde det alltså, men han sköt, han sprayade genom smoken och så fick han med. Jaha, tråkigt. Ingen skott, alltså ingen träff i bröstet överhuvudtaget, bara ett i huvudet. Det är säkert. Så att ha en bra spray om inte annat. Lampan! Bra grabbar, snyggt. Två döda. Är rota för nå. Ja, det är ju, vi är inne i B-plantan liksom. Safe plant B. Mål ligger i vänster. Sorry. Nej, det är bra. Bojan är mid nu, bakom den vänds, om de kommer. Låga, minus 50. Vi måste vinna. Innesight, bra. En höga. Plantat safe eller? Ja, no. Inte plantat fel. Sista på sajten. Han kommer hålla. Nej, tråkigt. Skjut. Skjut han. Nej, bra. Bra eko. Det är bra eko. 43 jag gjorde. Ska jag... Flashar bara ut massa, typ två löper, tre bara flashar över boosten.
Släpp ut mid, så dödar de. De nejdar låga direkt. Ska jag flashar över höger sida. Vänt, hål. En hål. Hål och sandbags. Hål och sandbags. Nej, jag har bomb. Snyggt. Snyggt. Två mot tre. En är höger. En sätta. Och en... Asså, alltså, sista fucking bulen. Ja. Asså, vad är det för jävla... Miff och dink, asså. Alltså. Vi... Men nu var det, alltså, det var typ bara jag som flashade över den boosten. Jag fattar ska inte. Ska vi köpa den här, eller? Ska jag leda upp honom väl med? Bojan kan droppa EF'en. Okej. Okay. Jag tror på softa lite. Leta lite pix, leta lite pix på B och så vidare. Smoka sen. Jag går där. Bra rätt. En pusher in Nami, en pusher in Nami. Ja, han gick igenom smak. Flasha B. En död mid också. En död mid och en död B. En gick mot bil på. Det är en på A i alla fall. Nej, booster är det. Du har låtit uppe. Han har AB med kök. Döda. Vi borde bara gå tillsammans nu egentligen. Nej, jag vi går mot A. Highway. Jag smakar cross. Ingen inne av mig. Höga. Jag är låg. Jag flashar ut där. LMK. Nej, det gjorde jag inte till. En MK, AV, MK. Close vänster. AV-kod. Så vi måste ut där. Alltså. Fan, den här hade vi. Vi fick två entries alltså. Vi kör B varje runda alltså. Robin hoppar alltid ner i vänt. Och sen, bättre, pikar ut genom vänten där. Jag går och håller uppers. Ska vi köra kontakt med er? Ja, jag tycker det. För jag har fan fått öppning benet. Och slår du. De brukar smoka och sen nejda. Akta nejda. Jag kan flasha fram er om ni vill. Ja eller nej, flash. Bra, ja. Kör. Sight, HS, AV. Ja. Låga också. Kör han. Ja, jag sa att jag skulle ha lapers. Jag trodde de skulle rötta bakom. Han var HS. Asså fan. Trist. Ja, där måste vi bara smälla så fort vi vet var den är. Kör en ekko. Snälla. Ja, kör en ekko. De rotar ju bara safe. Och de, alltså de pushar inte, de rotar safe. Ja. Vi borde fejka dem här. Jag går och pika B-skall. Vi fejkar nästa då så vi inte slösar dem på den här. Såg ingen pika. En pushar in av mig. Han flashar in. Pika. Han har av mig nu. Ja. En höger. Vilket vapnat han? AVP på B. De är på A, amen. Jag vet inte, jag hör bara flash. Han flashar han push, nu. Han pushar 50, han går tillbaka nu. Han är garanterat själv då. En highway. Mid, på mid. Vilken jävla timing de har då. Nice.
Alltså jag hör ju dem steppa överallt, kan jag inte bara få döda dem? Ja. Ja, vi fäckar här då. Mm. Så vi... Hur vi står då? Gå mot B då, de vet ju att vi går, de gillar att gå mot B. Gå två mot B. Och sen kör vi... Jag går, jag kan gå. En kommer pusha A main. Jag går... Han pushar alltid A main. Jag tar A main. Och så går vi, så är vi beredda att smälla A main. Nu har du sprungit av som fan. Två på. Bra gör det. Bra drabbar, du måste springa. Gå mot B för sakta. En på A fortfarande. Mm. Han hoppar ner från höger. Alltså, vad är det för jävla dropp? 3B tror jag. Smoker cross på. Jag målar dem okej. Okay. Mm. Snyggt, ett hugg. En sight. Sight. Han sprang runt. Han sprang runt helt. Ja, alltså... Bil också. Fan, där kan jag inte kolla 3B alltså. De har 3B. Nej, de har ju två på A kvar. Vi hade fått en 3, det var 3. Och de har två på A. Tror ska jag skita i och kolla då? Ja men du kan ju se, ja nu lät du väldigt säker på att det var 3B. Så då dödade vi en. Nej, de hade ju dödat en. Sen sa han 3B och då var det två kvar på A fortfarande. Fuck. Jag trodde inte det var någon, skulle vara någon där på eftersom vi hade 3B. Vi skulle haft den ändå. Ja. Har du flash? Ja. Det är flash. Amin pushat. Han pushar Amin bara i den då. Ja. Han var Amin stängd. Ja, vad fan alltså. Jag orkar inte, jag kollade in nu. Sen. Ska du dubbelpika med eller? När du smakar och känner. Ja. Vart var han innan då? Jag vet inte, sätta säkert. 3, 2, 1. Hål. Wow. Pusha bak, nej. Minus 90. Tråkigt. GH. GH. Ja, bra Alva grabbar. Lol. Ja, bra, nu låser du. Mm, jävlar. Var det komfort då? Ska jag pika om en? Nej. Ta info. Vad går det eller? Jag känner mid. Jag kan ta mid med örat. Jag går close, vänta. Jag går B då. En mid. En B. Låga. 2B, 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 2B. 3B, tror jag. Ja, de smakar bort mig. Ja. Är det en eventrum? En. Är det en site? En bomb där. En vent. Ja, plant B. Mot eventrum. Två in i site. Site. En minus 30, en minus 60. Bra. Nej, låga. Nej, förlåt. Det heter inte låga, det heter ju main eller fan. Skön dink. Han lägger dink. Kör... Vi kör 3A. Mm.
Flash B. Ja, det är fan B alltså. Vem är B då? Jag gömmer mig bara. Vad är de inne? Steps B. Jag tror inte det, eller hör inte det. Nej, gå tillbaka. En A-main eller? Smoke B. En A-main. En minus 40 main. Han vill inte dö. En söta. En midgarage. Sprang igenom B? Ja. Nice. Förmodligen CT. Sen. Sen. Du köper nu eller? Ja, det måste jag säga. Ja, det är det. Jag smakar mitt. Ja. Smakar väl. Har du boost? Är vit. Har du boost försvunnit? En död boost. Bra bara. En mot B. Smoka med dörret. De smokar, de kan gå in väntren på B. En smokade Z. En är där. Ja. En är ute sight. Nej, jag är helt otroligt. Hur är inte där som OS? En är väntra. Två. Ja. De fejkar beba. Ja, ja, vi saver här. En är. Ja, men vi har ingen tid, vi har ingen kit. Eller vad är ett kit? Kommer inte in den då. Nej, så är det bara. Vad händer där? Smög han genom smoken eller? Åh, smög genom smoken, ja. Kona lite. Han byter tryck. Ja. Han byter tryck, ja. Ja. Jag förklarar nu så vad som händer. Jag kan droppa den. Lägger den här, tror jag. Lägger den fram oss. Ja. Finns det dropp? Ännu min. Lägger den fram oss. Belaska. Mid vänster. Död. Bra, jag rotar B. Ja, eller jag rotar B med det. Nej, stanna du, stanna du. Ska jag flasha? En under boost, en ut under boost. Ja. Död. En av mig. Måla. Ja, men det är snitt 43. Flasha mitt. En till var med. Highway down. Sista var med. Ja. Yeah. Nu går bil. Jag har kit om det ska vara så. Jag kit på Jeffenson. Mm. Highway. Bra, bra Jeffen.
Vart fan ska Håge? Jag droppar den. Jag får nog råd att lägga en mackapp här. Törner du. Ska jag ta Agon? Ja. Börjar du börja. Bra lead push. Ja, detsamma. Tar vi nu. Hur låser vi dem? Jag smakar med B. Lite booster. Mm. Nej, han är close B. Han pushar. Okay, bra. Bra FN. En till mot B. Bra Junior. Med main, jag vet inte vad det kallas. B main. Ja, men typ B lob. B main. Ja, smokes. Ja, eld. Jag låter mot han. Jag är uppe på tar redan. Kan man ut i farkläft? En utsight. En höger tror jag. Ja, en till. Bra. En till bakom dinkad. Röda. Bakom röda sista. Sight, sista. Sista dinkad där bara han. Jag kan lägga en hög flash. Där kommer han. Han är på sighten. Jag flashar sight. Han är tunnan. Första låda. Bra. Bra. Bra boys. Jag tar den. Tar den av er. Nice. Easy gaming. Kan droppa en fyra. Ja, jag tar en fyra. Är det någon som vill ha en av er eller ska jag köra? Ja, eller droppa en fyra. Lägg en fyra. Lägg en fyra. Lägg. Jag behöver också. Ja, lägg droppa. Bra boys. Nu har vi låst. Jag har bara mollo. Jag spänner en smak på B när du skjuter så länge. En här. Mycket B, 4B, 4B. Ja, ja, ja. Bra FN. En i centrum, en väntar. HS skadade 60 sista. Bra. Har jag bomb? Han tror inte bomb, han är sighted. Bra. Nice. Alltså så fucking irriterande när man inte har huvudarmor. Och så skjuter man på någon med L4 och de bara one-shotar med pistol. Ja, gärna. Ja, ligger en skön scout sen. Fan, jag hade råd med allting, så bara keep it. Du smoker. Jag smoker, på B. Ja. Jag vet inte om det var bra. Snyggt. Bra FN. Oj, jävla. Fan, ska han? Jag vet inte. Jag kommer härifrån. Flash på B. En flash över boost. Mm. En dörr, A. Ja. Gå upp du, jag med. Bra, Junior. Jag står låga, bara så vet. Yes. De pajar fönstren på mot B. Amin steps. Mycket A. Hej, backa. Han backade. Ja. Jag flashar. Men hur missar jag? Flashar igen. Jag har vänt. Hej, HS. En mot B lobby. Jämde bara. De kan inte komma upp sight. Bra boy. Död mid. Till mid, minus 27. Mid utifrån B då. Stepsa. Rotar du. Bra. Nice. Sista mot folk va, eller? Bra, gammal. Epe. Bra, alla. Jag tar en dropp. Jag kan droppa. Var det att du ville köra av eller? Jag droppar. Nej, jag kör. Bra liv. Nej, ja. Där har de ingen aning vad de ska göra. Nej. Flash mot B. Jag går. Jag hör ingen mer steps. Jag smokar och... Hurra! Bomben A. Bra rätt. Jag går här. Han close.
Bra, bra. Finns det något speciellt någonstans? Nej, de hade bara... AK är bakom det. Mot highway typ. Där. Bra lead boys. Ja, bra. Jury, du får med. Lite lust att kliva in mitt. En är där. Ja. Smoke, då. Smoke mot A redan. Tog. Steps A. En mid. En på röda. En dörr. Se till om du vill ha rott alltså. Mycket nu. Ja, mycket. Ja, rott här. Bra rätt. Jag målar så. En på röda. Nej, han hoppar det. En på truck. Jag kommer mitt. Där. Truck. En på truck, så är det 27 bara. En på sajt. Två. Bra. En någon för dig. Sorry, så jag kör så jävla dåligt. Vi byter på oss. Mm. Jag kan gå. Gå ner med dig, Fylla. Eller så kör vi två mot A bara. Nästan tre alltså. Så pass. Ja. Nu kan vi köra. Ingen A med. Ingen A med. Akta att de håller pushes typ. Ja. En är dörr på. En är dörr på. Smakar. Kommer. Vill du ha flash någonstans? Jag målar dörr. En gick ut dörr. Ja, men den. 3B. Eller jag fick en av dem. Två till B då. Jag smakar låga. Måla så, jag höjde den där sånt. Ska vi köra in bara, eller? Snyggt. Ja, jag flashar mot lobby. En till bakom dig. Sight, ska det 70? Sight. Bakom. Yeah.